today. We're from Victoria. One, two, let's go. Ja, nu blir det allvar på riktigt. Fullt fokus. Nu jävlar ska vi till se mig. Studio Onset. In Canada. With Fredrik Vare. Sverige och Schweiz i kvarten. Ja, det kommer garanterat krävas en bra prestation. Det är klart vi fixar det här. Brännström, han är ju stekhet. Skulle tro att han nätar igen. Eller, varför inte ett ass till Lundeström? Men sen gäller det att fixa boxplay också. Vad var det nu Wikegård sa? Alltid käka puck. Täcka skott. Har jag sagt käka puck? Ja, vi säger käka puck igen. Müller kan väl egentligen inte tro på seger som han sa. Eller? Det är klart att det måste vara stort för honom att få möta Sverige. Ja, alltså, vi är jätteladdade. Jag själv är ännu mer laddad att spela mot Sverige. En stor dröm, kvarten. Jag har sagt till mina polare att det hade varit en dröm att spela mot Sverige i kvarten. Och nu händer det också så. Alltså, det är underbart. Hur ska ni vinna över Sverige i en kvartsfinal? Ja, men jobba bra. Vi har haft tajta matcher mot Kanada. Och Ryssland, Tjeckien också, så alltså, Sverige är inte mycket bättre än dem tycker jag, och därför alltså, jag har stor chans. Du ser ju faktiskt lite självsäker ut här, men jag kan ju garantera att du kommer inte att vinna. Jo, alltså, jag tycker vi kommer vinna. Tänk att Sverige vann sin grupp ändå. Imponerande. Men att Kanada bara kom två. Ja. Det blir nog Sverige och Kanada i semifinalen då. Det vore kul som man får användning av de hockeygloserna som jag och hockeyprofilen har tragglat oss igenom. Flamingo. Det är man. Diver. When a player lifts his leg. Ja, ja, ja. Flamingo, just det. Just det. Ja, helt rätt. Den borde jag klara. Bucket. Det är ju puckinken, men det är inte det. Helmet. Ja, just det. Mats Hallin, ja. Det. Apple. Struphuvud. Ja, det var... Kunde boostat den där. Apple. Assist. Duster. Det är en mustasch. A duster? Är det att man alltså hanterar pucken? A player doesn't play much and collects dust on the bench. Ja. Oh. Det kallade vi för lavinboll eller kylskåp hemma i Väsby när jag kom dit ner. Vem sitter kylskåp idag? Bottle rocket. Stenhårt skott. When a goal breaks the goalie's water. Oh. Bucket. Mål. Bucket. Ja, det är ju hinken med puckarna igen, antar jag. A helmet. Bucket. Turtle. Turtle, det är ju Claude Lemieux som kör den. Turtle. En Fredrik Vargare. Ja, exakt. Ja, exakt. Den kunde jag. Sin bin. Nej, utvisningsbåsen. En sekund igen. Ja. The penalty box. Snyggt. Tape to tape. Ja, passar man bang, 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 bang mellan varandra andra på något sätt. Tape a pass that perfectly lands on your teammate's blade. Yep. Coast to coast. Det man tar pucken bakom mål och åker igenom hela laget och ofta sänger kassen. Taking the puck all the way down the ice. Snyggt. Salad. Nice salad. Är det när man... Beautiful hockey hair. Aha. Den är skitbra alltså. Aldrig hört den, men... Nice salad! Den måste vi börja använda. Snygg sallad. Ja, men vi kanske ska starta det nu. Ja, man måste ju ha det alltså. Det är bara så. Nej, men vi får ju... Tack!